Välkomna dagens gäst, Boråssonen som tidigare varit partisekreterare, chefstrateg och nu PR-konsult. Han har också hunnit ut två böcker, först Stå aldrig still som kom ut 2013 och nu Urban Express som handlar om en värld som tas över av kvinnor och av städer. Det här låter ju väldigt spännande tycker jag eftersom att jag är en kvinna och jobbar med stadsutveckling. Man undrar ju vart, ja, kanske finns en bra plats för mig där. Per Schlingman, välkommen upp, scenen är din. Så, tack så mycket. Otroligt roligt att vara här och otroligt förmånligt att få prata om utifrån en frågeställning hur Borås kan växa och utvecklas. Och jag ska ju ärligt säga då att jag flyttade från Borås 1990. Så det känns ju som att det var ett stort misstag när man hör allt som du pratar om här. Så jag får väl absolut planera för att försöka förtjäna, inte som försöka förtjäna familjen att kanske fundera på att röra sig. Men det som hände då sedan 1990 är att jag har bott på andra ställen. Jag bor numera dels i Stockholm men också på södra Gotland. Så att jag bor både i stad och på landsbygd. Jag har ju varit inne i politiken väldigt länge så att om det är någon i pausen som har funderingar på vad som sker just nu så kan vi ta och diskutera det. Jag har inte tänkt ägna mig fler nu. Men vad jag gjorde, det allra senaste jag gjort som har varit enormt intressant och lustfyllt är att jag slog min skalle ihop med Kjell Nordström som ju har en helt annan utgångspunkt än jag har. Han är ju ekonom, skrev en bok för ganska många år sedan som blev en sån här global bestseller. Och sen dess har han legat en omloppsbana runt jordklotet och föreläser i alla typer av världsdelar som finns. Medan min utgångspunkt var ju mer mina erfarenheter från Borås men också ett mer samhällsperspektiv. Så vi försökte göra det var att vi tänkte att det händer ju så enormt mycket saker i världen som påverkar villkoren för människor, företag, politik. Så låt oss bara försöka förstå vad som händer här och nu. Och försöka göra det utifrån våra två olika utgångspunkter. Och det som var intressant då det var att, för vi hade en idé från början att vi tänker i termer av Lego. Nämligen att om vi skriver varsina Lego-bitar, vad vi ser i världen, vad vi tror händer. Så tar vi de här Lego-bitarna och så sätter vi ihop det så blir det en gemensam berättelse. Och det intressanta var då att egentligen alla de här legobitarna så lurade hela tiden staden runt hörnet. Och om man tittar väldigt långt historiskt tillbaka så kan man säga att fram till och med andra världskriget och världskriget så var ju nationerna väldigt mycket i centrum. Sen dess har multinationella företag varit väldigt mycket i centrum. Och det vi ser just nu är ett starkt skifte där städerna hamnar i centrum. Och väldigt mycket av utveckling och förändring hittar vi i städerna. Så vad jag ska försöka göra är att jag ska försöka ge en fond kanske till den fortsatta diskussionen. Vad är det vi ser i världen men också vad tror jag utifrån detta kan skapa livsmiljöer som gör att människor vill flytta till städer. För det gör most livable cities. Det handlar ju om det att skapa städer och miljöer för människor. Och det stora skiftet eftersom man kommer från politiken det är egentligen att kampen nu handlar om att locka människor. Och lockar man människor så kommer pengarna följa av det. Så att logiken har med det blivit helt annorlunda. Utmaningen, ska man säga, det är det här. Ni kan tro att den här bilden är, nej inte den, utan den. Jag ska se om tekniken möts med här. Så här, bilden skulle vara helt grå. Och bilden skulle symbolisera dimma. Och vad man kan säga är att på något sätt så är det bästa sättet att uttrycka hur samtiden är för oss som är människor eller företagare eller i politiska miljöer. Dimma i meningen att vi lever i en tid som är mycket mer svårförutsägbar. När vi fattar beslut så vet vi inte längre på samma sätt som tidigare vad konsekvenserna blir. Det är mycket mer svårt att förutse vad som kommer att hända. Det är gjorts undersökningar där man frågar människor, vad tror du att du gör om 5 år? Och andelen som kan svara på vad de gör om 5 år, vad de arbetar om 5 år och vad deras företag som de jobbar på eller arbetsplatser gör om 5 år minskar dramatiskt. Så vi lever i en tid som är mycket svårare att förutse. Och skälet då till att tiden är svårare att förutse kan man säga att det är att Gud spökar med oss, men en ny typ av Gud som stavas globalisering, urbanisering och digitalisering.
Det sker saker och ting i vår värld som i grunden förändrar villkoren för oss människor. Och detta skapar ju utmaningar inte bara om man är entreprenör eller företagare eller om man är ung och funderar på hur man ska förhålla sig till vilka utbildningar man ska välja, utan det är också när man utgår från att ställa sig frågan, okej, vi är en stad, hur gör vi oss attraktiva framåt? Och det intressanta då med de här starka krafterna som nu omvandlar, det är att det finns två perspektiv i dem. Och jag tror att väldigt mycket av utmaningen och svaren finns här. För den ena sidan så handlar det såklart om att fundera på hur kan vi utnyttja globalisering med Landvetter, större marknad, urbanisering och digitalisering. Men det intressanta också är att bakom i varje av de här nästan naturkrafterna så vilar ju en paradox. Och låt mig ta digitaliseringen, för den här tror jag är avgörande för städer. Vi lever i en tid när allt som kan digitaliseras kommer att digitaliseras. Och vi är nu inne i en fas när väldigt mycket arbetsuppgifter som har skötts av människor också kommer ske av artificiell intelligens eller robotar och så vidare. Men då finns det en luring här kan man säga, det är för att allting som kan digitaliseras eller artikuleras kan också kopieras. Så det innebär att värdet på allt som kan digitaliseras tenderar att gå mot noll. Medans, och det intressanta som händer då, det är att värdet på det som inte kan digitaliseras stiger. Så att finns det någonting som är oerhört värdefullt idag så är det exempelvis live-upplevelser. Förra veckan kom svensk musikindustri med statistik som är väldigt positiv. Intäkterna från musiken ökar. Intäkterna från strömmad musik, alltså Spotify och sånt där, ökar. Men allra mest ökar intäkterna från konserter. Och förklaringen då från musikbranschen är att det vi ser är att det som inte går att digitalisera, det som är live-upplevelser, ökar dramatiskt. Och det här ser vi i logik också väldigt mycket i företag. Alltså att digitaliseringen är bra, viktigt, omvandlar, men leder automatiskt till prispress, till att man kopierar varandras erbjudanden. Det som särskiljer är så att säga, mixen mellan det icke-digitaliserbara och det digitala. Samma sak gäller med kunskap. Därför att kunskap är ett område som är väldigt komplicerat. Därför att å ena sidan kan man säga att vår förmåga som människa att lära oss ökar tyvärr bara med någon procent per generation. Medan den totala kunskapen i världen ökar i logaritmiskt. Så vi lever i en tid när vi varje morgon när vi vaknar så är vi dummare. Vi vaknar varje morgon och vi vet relativt sett mindre om helheten. Och vad är då lösningen på det? Om vi hela tiden vet mindre och mindre. Det innebär att det väldigt snabbt kommer nya typer av aktörer som erbjuder saker och ting som man aldrig kan ha föreställt sig. Exempelvis är hotellbranschen i många städer nu väldigt upprörd därför att något som heter Airbnb som hyr ut privatbostäder behöver bli en konkurrent till hotell. Och då slåss man och nu vill man att man ska förbjuda det här. Och varför då? Jo, därför att i den här stora kunskapsmassan som man inte kan överblicka, där skapas nya innovationer. Hur löser man det? Jo, genom samarbete. Så att om man exempelvis går in på Mediamarkt eller någon butik som säljer hemelektronik så kan man lätt få för sig att Samsung och Apple konkurrerar. Och det gör de ju mot mig som konsument. Men bakom det så samarbetar de hela tiden. Och varför är det här viktigt då för städer? Jo, det är för att staden är den absolut bästa platsen för samarbete. Täthet, befolkningstäthet, rätt typ av kluster skapar bästa förutsättningar att samarbeta, att hantera den här situationen när man blir dummare för varje dag. Jag tror kort att det finns två viktiga förhållningssätt till den här dimmiga värld som vi lever i. Det första förhållningssättet är att inse att ens egen världsbild, individuella världsbild eller den världsbild man har i sin organisation, det är sin egen största fiende. I en tid när informationen hela tiden förändras, kartan hela tiden förändras, så måste man själv hela tiden ifrågasätta sin egen världsbild. Man måste vara öppen, man måste våga bygga städer med olikhet, där man tar vara på olikhet, där man hela tiden har det som ett öppet tänkande. Det andra handlar om att utifrån det våga försöka, alltså våga experimentera mer och mer och mer.
Detta är en logik som är ganska självklar i många företag idag, att om man inte vet vad effekten blir om man gör någonting så måste man ju försöka. Misslyckas man så är det en del av ett lärande. Jag tror att allt det här också nu kommer till politiken. Man brukar prata om begreppet templosion ibland, som är en sammansättning av explosion, det händer väldigt mycket i världen, och T står för tid. Det händer saker i världen och det sker snabbare och snabbare och snabbare. Så att vi inom ramen för ett par månader efter ett ordinarie val har ett nyval. Det är helt naturligt i den värld vi lever i. Fragmentisering, snabbare och omvärlden förändras. Men om man tar Gud så globalisering, urbanisering och digitalisering. En väldigt central del i detta, det är ju att hela världen håller på att förändras. Där vi på 100 år ungefär så har vi vänt hela vår planet upp och ner. I 1900-talets början så bodde var tionde människa i världen i städer. Sen 8 år tillbaka så bor fler hälften av oss i städer. Om 20 år så tror man att 8 av 10 av människor kommer att bo i städer. När internet kom för ungefär 15 år sedan så tillhörde jag dem som trodde att nu är det slut med det här med städer. För nu kommer vi alla människor kunna bo och arbeta precis var vi vill. Vad hände? Jag fick 100% fel. Vi lever i en tid när platsen har aldrig varit viktigare för människan. Vi kommunicerar mer, vi reser mer och vi dras till städerna. Och detta är viktigt inte bara för att Borås har ambitionen att bli en väldigt stark lysande punkt i en värld som blir prickig. Utan eftersom hela världsekonomin transformeras från multinationell till multiurban. Vi går från en värld med 200 nationer till vad man tror blir 600 städer. Och då är det viktigt att Borås förena, eller Borås, den urbana regionen vi pratar om, blir en av de här flickorna. Men det andra är att vi måste börja förhålla oss inte till nationer utan till städer och urbana regioner. Så ordet världsklass, skulle jag säga, det är i grunden en hygienfaktor. Och den här World Economic Forum har redan konstaterat att vi har en världsekonomi som baseras på städer. Och företag börjar nu tänka om från multinationellt till multiurbant. Till och med svenska IKEA har öppnat sitt första urbana varuhus i Hamburg. Tillsammans med teknologisk utveckling så är det många bland pappersbruk som vi nu tittar på. Hur kan man skapa urbana pappersbruk när 3D-printen kommer och så vidare. Så det är en enorm omställning av hela världen. Och då är det så att det är inte så att vi bara med expressfart rör oss till städer och att allting annat är lika. Utan det här omvandlar ju livet i städerna också. Och en sak som vi tror att man sa här att den boken blivit omdebatterad, det som är väldigt tydligt att vi ser städer som feminiseras. Städer där kvinnor tar makten. Utan tvekan, om man tittar på utveckling 100 år tillbaka, så är det så att kvinnor har vunnit makt över tid, otvetydigt så. Tittar man bara på förutsättningarna, för 100 år sedan ungefär så levde en kvinna 38 år, födde 68 barn. Idag lever en kvinna 80 år för 2 barn. Så förutsättningarna är annorlunda. Väldigt mycket pekar på att kvinnor tar makten. Urbaniseringen, städerna förstärker detta. Låt mig ta några exempel. Utbildningssystemet. I princip i alla länder, städer i hela världen så ser vi nu hur kvinnor blir allt mer överlägsna männen i princip i alla länder. Europa, Iran. I Teheran så är 60% kvinnor. Tittar man på hur befolkningen ser ut i EU, man tar människor som är födda som är 50 år ungefär och jämför det med människor som är födda 30 år, så ser man att det är en brutal skillnad. Bland de som växer upp idag så presterar kvinnor bättre och bättre och bättre. Det andra är att kvinnor flyttar mycket mer än män till städerna. Mycket tydligare rörelser. Unga kvinnor flyttar mycket, mycket mer än unga män till städerna. Kvinnor lever längre. Andelen kvinnor i städer ökar hela tiden. Kvinnor lever längre. Kvinnor ärver familjers förmögenheter. Så det finns också med så kallad private banking. Alltså man administrerar och förvaltar privata förmögenheter. De berättar att vi har gått från att ha hockeyaktiviteter i våra kundaktiviteter till att ha konst, kultur, helt andra typer av aktiviteter. Tittar vi på löner.
I 147 av de 150 största städerna i USA så tjänar singelkvinnor mer än singelmän. Det är på väg, snart händer i London, det är på väg också till Sverige snart, till Stockholm. Det svåra med hela statsperspektivet är att hela vår forskning och all vår erfarenhet bygger väldigt mycket på nationer. Och det nya som sker är egentligen i städer. Jag tror att ett väldigt viktigt perspektiv är det här, om man funderar på hur man ska växa som stad. Insikten om att städerna feminiseras och hur skapar man livsvillkor utifrån detta. Jag tror att det som händer när vi får en värld som består av städer. Tack. Väldigt snabbt den här teknologin här. Borås är inte bara växande utan det är också väldigt snabbt. Där, i grunden förändras nu hela så att säga, den politiska perspektivet. Politiken har ju egentligen alltid handlat om att skapa strukturer och förutsättningar för skapande, för arbete, för företagande. Det är ju helt nödvändigt. Men det som händer är ju att politiken, när människor flyttar till städer, utvecklas till att skapa attraktiva livsvillkor. Det tror jag är en grundläggande förändring som i väldigt hög grad är en väldigt stark positiv förändring. Därför att man måste ställa sig frågan, hur ska vi förtjäna, inte behålla, förtjäna att människor vill bo och leva och utvecklas här? Och vad har vi för idé om vad vi vill vara på den här stora, prickiga planeten? Och jag tror att politiskt ledarskap därför handlar väldigt mycket om att ha en idé om vad är det vi, just den här staden, ska vara unika på. Varför vill vi att människor ska flytta hit? Och då kommer vi in återigen på det här med det icke-digitala. Alltså, om vi tar kunskap, så är det så att vi vet mycket mer än vi kan säga att vi vet. När allting blir digitaliserbart, allting blir artikulerbart, så innebär det att högre utbildning blir nödvändigt för människor, men inte tillräckligt. Det finns något som heter tyst kunskap, vi kallar det för vild kunskap, som blir allt mer viktigt. Nämligen, man kan kalla för erfarenheter, känslor, gehör. Ingmar Bergman fick frågan en gång om han ville komma och föreläsa i Hollywood. För de ville att den här fantastiska regissören skulle komma till Hollywood och berätta om hans filmskapande. Och då sa han så här, nej, jag kommer inte. För att jag kan inte berätta om hur jag skapar film. Men ni kan gärna komma hit. Så får ni se hur jag gör film. Och det som händer är ju i en värld när allting inte kan artikuleras. Och när det som inte kan artikuleras har det här höga värdet. Vad gör vi då som människor? Jo, vi söker oss till miljöer där det finns mycket vild kunskap. Och här tror jag är en väldigt viktig frågeställning att fundera på. Vad vill vi vara? Vilken typ av vild kunskap, erfarenhet, nätverk erbjuder vi? Det blir väldigt tydligt att vill man exempelvis bli filmskapare så är det ganska smart att åka till Hollywood, som jag nämnde. Har man tanken att bli entreprenör kan man åka till Småland och Gnosjö. Och jag tror att den avgörande frågan för Borås om man ska växa väldigt mycket, det är just att ha den här starka, tydliga idén. Och jag kan säga att jag blev enormt glad när jag gick in på Fashion Center, för när jag funderade innan på detta så är det ju otvetydigt så att design, textil, handelsperspektivet är en väldigt tydlig del. E-handelslogistiken är en annan väldigt tydlig, starka kompetens- och erfarenhetsbaser. Och vad Borås också har gjort med den här lokalen är att man skapar platser. För att det som händer i att skapa goda livsvillkor är att också skapa platser. Ja, där människor vill bo och verka. Någon nämnde här urbana miljöer. Det handlar i grunden om att skapa platser för människor. Men det andra är också som stad att synliggöra sig själv. Det är en diskussion i Stockholm just nu kring detta. Vi pratar om att vi har massa under musik, under Avicii och allt möjligt. Och vi har Spotify. Men man kan inte besöka det. Det finns ingenstans. De sitter bara liksom ett par våningsplan någonstans. Och att som stad gestalta vad man är riktigt stark på, tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Det nämndes också här Landvetter tidigare. Och jag funderar på vad sker också utvecklingsmässigt. Jo, det ena är ju att
människor flyttar till städer. Men det andra som är otroligt tydligt samtidigt är att städer blir till urbana regioner. Teknologi och vårt sätt att fraktas vidgar städerna i storlek. Och om man funderar på varför det är så att så många städer är byggda längs vattnet, eller vid vattnet, så har det sin historiska förklaring. Och förklaringen till varför städer ligger vid vattnet är att all gods transporterades via vatten. Och så är det väldigt hög grad fortfarande. Men om man tittar på värdet i det som transporteras, så är det så att på global nivå idag så transporteras en majoritet av godset via luften. Så att iPads, telefoner, allt sånt transporteras bra via luften. Och det betyder att den nya typen av städer bygger man mycket mer kring flygplatser. Tittar man på urbaniseringen i Kina, som ju är absolut av världsbästa nu på urbanisering, så har man utgångspunkt att bygga mycket kring flygplatser. Schiphol i Holland bygger kring flygplatser. För jag satt själv och funderade på vad skulle Borås kunna göra instrumentellt för att växa? Och jag tror att och då ska jag säga att jag har då jobbat på regeringskansliet tidigare, men jag tror att tågförbindelse Borås-Landvetter-Göteborg skulle spela en otroligt avgörande roll framåt. För det första att man får en direkt relation till flyget. Sen är nästa utmaning att få fler direktlinjer. Det andra är att man direkt kopplar ihop sig med en växande region. Och jag tror att detta är helt avgörande. För jag är helt säker på att när jag flyttade från Borås 1990 så var diskussionen snarare, är Borås en stad eller inte? Nu pratar vi, är Borås en stor stad eller inte? Och jag tycker att man ska inte alls vara rädd, för att i det här med att tänka världsklass så ligger också att tänka stort, att inse att ens egen världsbild är sin största fiende. Och när man pratar med urbaniseringsforskare som har ett globalt perspektiv, så har de inte utgångspunkten bara hur kan man växa städer, utan en väldigt stor diskussion idag, hur skapar man helt nya städer? Så att ambitionen för Borås kan ju inte alls vara att bara fundera på vad som ligger i det rimligaste räckor. Kan det inte vara ambitionen att tänka mycket, mycket större? Och jag tror att det finns väldigt starka förutsättningar för det. Därför att om jag ska gå tillbaka utifrån frågeställningen Borås, om man tänker på det här med lärande, så kan man säga att det finns två sorters lärande. Det ena är att man tänker att idag när jag vaknar på morgonen så gör jag ungefär det jag gjorde igår, fast jag gör det lite bättre. Det är så vi människor tänker. Vi kan inte tänka på något annat sätt, för vi skulle inte leva. Därför att det andra sättet att tänka är att man vaknar på morgonen och tänker sig att idag ska jag i grunden ompröva hela mitt liv. Jag ska ompröva vad jag gör, vem jag bor med. Det blir kanske bra för relationer att göra det. Det kanske blir lite mer skilsmässor. Men det är i grunden förmågan att ha båda tänkandet. Och då är det så att i företag så är detta självklart. Att för att överleva idag så måste man kunna göra både och. Det är ofta som eld och vatten, alltså både fundera på ständiga förbättringar, leverera här och nu. Men också tänka utanför ramarna, hur kan man bli ännu mycket bättre? Och är någonting som jag tycker man kan ha hängande i huvudet, så var det ett riskkapitalföretag. Man kan tycka vad man vill om dem, men de hade uttryckt det på ett intressant sätt. De sa så här att vår idé, det är inte att vara en ägare som säger till våra företag att ni ska bli 5% bättre varje gång. Och det kan man tänka sig själv, ska man bli 5% bättre, då handlar det ju om att så här, gneta, spara lite, bli bättre. Utan de sa så här, vi vill vara en ägare som säger till att det ska bli 5 gånger bättre. Och om man bara tänker på det här perspektivet, att bli 5 gånger bättre, det innebär ju att man måste i grunden tänka om. Man måste fundera på, är den affär vi gör hållbar eller inte? Kanske ska börja från en helt annan ände och tänka bredare och liksom utöver sina egna boxar. Och jag tror att det som ju är avgörande för städer, en sak som, när vi jobbar med det här, som jag inte har släppt än i min skalle, det är Sao Paulo. För Sao Paulo valde att förbjuda all offentlig reklam. Så det finns ingen reklam i Sao Paulo. Och det kan man tycka, det är ett rimligt beslut utifrån så att säga, ett mer estetiskt perspektiv, trodde jag. Tills jag såg en intervju med Sao Paulo. För så sa han så här att, nej men vi är så tråkig stad. Men vi måste skapa någonting som människor kan prata om.
Så vi förbjöd reklamen som ett sätt att differentiera oss och skapa liksom en tydlighet om vad vi är. Man kan skratta åt det här. Men jag tror ärligt i den här världen, om det blir som vi tror att det finns 600 städer, regioner, så det är klart att det handlar ju enormt mycket om att differentiera sig och kunna peka på varför man själv, vad är det som gör att vi vill att människor flyttar hit? Vad lockar människor hit? Och det som är intressant utifrån min erfarenhet att komma från politiken, det var ju att jag är fostrad i skolan, väldigt många politiker är fostrad i skolan, att politiken har en roll. Politikens roll är att skapa förutsättningar. Förutsägbarhet, skatter, lagstiftning. Företagens roll, det är att innovera, utveckla och så vidare. Men det som händer nu, och som händer i städer, det är att man ser att det inte bara är Apple och Samsung som samarbetar, utan även politik och företag. Och det här tror jag är en väldigt central del framöver. Därför att om vi tar höghastighetståg, kräver samarbete. Tar man det som nästan alla lyfter upp idag, Highline i New York, jag vet inte om jag har sett det, men det är en tågräls som finns i staden som är fantastisk i och för sig. Men det intressanta med den var att staden New York stod inför ett ställningstagande. Här har vi en stor del mark i en stad med ett extremt högt marknadsvärde. Och man stod inför valet att kortsiktigt prioritera ekonomisk avkastning eller långsiktigt investera i goda livsvillkor för människor. Och här tror jag att politiken och företag och hela staden måste samarbeta mycket mer. Och det kommer med till det sista då, därför att det är väldigt lätt att säga att vi måste bli mer experimentella i vår syn. Jag tror att den stora utmaningen om vi sitter så här är att vi tänker ofta väldigt linjärt. Vi tänker att vi har en idé om att Borås ska vara det här 2030. Och sen så gör vi massa saker. Och utmaningen är att vi måste göra massa saker, för det är enormt långa ledtider, byggprojekt och så vidare. Men så händer massa andra saker. Och jag tror att ledarskap i den här typen av värld kräver också ledare, inte bara politiska ledare, utan ledare i företag, i civila samhället, som vågar ha idéer om staden. Och jag blev enormt positiv när jag såg den här tankesmedjan-idén. Därför att när man tittar på städer ur ett internationellt perspektiv så lyfter man alltid fram vissa typer av företrädare som avgör. Boris Johnson i London är ett exempel, killen med det elektriska håret. Och det är ju dels för att han är en symbol för att det som händer nu är att politiken, i politiken så vinner städerna makt över nationer. Det vill säga det ena. Men det andra är att han är otroligt experimentell. Jag såg någon gång när han hade en idé om att sätta upp flera hundratusen elbilsladdare. Och vad jag tror måste ske i en stad är att det måste finnas en ständigt pågående dialog kring vad staden ska vara, hur vi ska utvecklas. Om företag blir mer experimentella, om individer blir mer experimentella, så måste också politiken vara rätta. Och jag tror att komma inifrån politiken så finns det en väldigt dyster utveckling i detta. Och det visar sig att alla stora politiska ledare i städer, de har nästan aldrig skolats i det politiska systemet, utan har nästan alltid kommit utifrån. Så att när jag har funderat på hur kan man få en diskussion i städer som är framtidsinriktad, så tror jag väldigt mycket det handlar om att förmå människor inom arkitektur, kroglivet och andra att faktiskt vara delaktiga i diskussionen. Urbaniseringen påverkar ju Sverige väldigt mycket, och forskningen, erfarenheten när man börjar titta på kommuner visar att det är en ganska hård utveckling. Sverige har 290 kommuner. Väldigt många av svenska kommuner växer. Tittar man däremot på hur den unga befolkningen utvecklas, för detta är helt instrumentellt, vi visar det krogliv, kaféer, urbana miljöer, så är det så att i 254 av Sveriges 290 kommuner så minskar den unga befolkningen. På ett år, för ett år sedan var det 250, nu är det 254 kommuner. Jag tittade på siffrorna för Borås och man kan säga att det ser över tid väldigt positivt ut. Det var ett hack sista året på de allra yngsta, de som är 20-24 år. Men jag tror att är det någonting som man bör hålla väldigt mycket koll på, så är det
att vara en attraktiv stad för unga människor. Därför att det är viktigt av två skäl. Dels är det viktigt för att kunna skapa urbana miljöer. Vi pratar om fika. Skapa kultur, ett liv som gör att människor vill röra sig. Och det andra är ju precis det här att ha ett arbetsliv, en arbetsmarknad som förnyas. Så någonting jag skulle avsluta med att säga så här att i tankar om stadens framtid, tänka både det man kan göra imorgon bättre, men också förmå att tänka mycket, mycket bredare, mycket mer världsklass. Att fundera på hur blir man en stad som blir en naturlig miljö för kvinnor som vi nu ser kommer på väldigt stark front. Diskussionen om vad som händer med män som är kvar på landsbygden är en annan diskussion som är väldigt viktig och kanske de stora diskussionerna. Och sen skulle jag verkligen ställa frågan, hur ser det ut att locka unga människor? Unga människor att bo kvar, men ännu mer unga människor att vilja flytta hit. Och löser man det, då är jag helt säker på att med det följer framgång. För utveckling handlar egentligen bara om människor som själv tänker nytt och innoverar. Utmaningen handlar om att locka människor. Tack så mycket. Till de fortsatta samtalen. Så vi är inte riktigt färdiga med dig än heller. Du, om en liten stund så kommer du och Johan att borra lite, du har varit inne på lite nu, men ni kommer borra lite djupare i hur kan det här påverka Borås och hur ska Borås tänka egentligen. Du får gärna sätta dig ner här så länge. Vilken sår hörni! Härligt! Ni är fortfarande vakna hör jag gärna Instagram. Är det någon nu som vill dela med sig bara kort vad ni har pratat om, vad som har kommit upp? Caroline har en mic här. Vi hinner lyssna till någon. Jag är nyfiken på att höra Per Klingman säga hur många kommuner vi har om 10-15 år. Spännande. Jag tror att vi har väsentligt färre kommuner. Samtidigt så inser jag som har varit inne i politiken att finns det någonting som är svårt att göra någonting om så är det att minska antalet kommuner. Det visar på alla erfarenheter. Men Norge har försökt göra det. Men jag skulle säga väldigt mycket pekar på att det som sker i världen är att städerna vinner mer makt och vi behöver mer globalt beslutsfattat. Det stora krisbranschen tror jag det är nationer. Men också när befolkningen förändras så är det klart att vi kommer att ha färre kommuner. Det är jag alldeles övertygad. Är det någon fler som vill säga någonting där? Hej, jag skulle vilja veta, det är en fråga till er båda egentligen. Du pratade här om just det här med att bli fem gånger bättre. Mm. Det tyckte jag om. Men grejen är att i Sverige så ska alla vara med och bestämma hierarkier. Du vet, oj, ska vi byta kaffe för det? Nu måste alla få med så. Men det där kräver ju, alltså det du säger fem gånger bättre, det kräver högre effektivitet, produktivitet, det kräver att man jobbar hårdare, smartare. Du är med vad jag tänker. Är vi redo för det i Sverige? Är vi redo att ta det steget? Jag tror att vi är redo för det. Vi har en kollektiv självbild om att vi inte är det. Jag tillhör exempelvis de som inte anser att vi har en särskilt stark jantelag i Sverige. Alltså väldigt mycket av hela vår näringslivsstruktur. Vi har av de 25 mest snabbväxande startup-företagen i Europa så är tre svenska. Vi har en enorm stark historia av ett litet land med en liten befolkning med enormt mycket innovationer och varumärken. Det kräver ett starkt ledarskap. Och jag tror att risken är i utvecklingen, för jag menar å ena sidan att politik och företag måste samverka. Men samverkan har alltid en väldigt stor risk, det är att det blir den minsta gemensamma nämnaren. Så man måste också våga fatta beslut. Och det tror jag att det här ledarskapet, om man är född i det politiska systemet, då är man mycket mindre beredd att ta risker. Jag tror på att städer som har politiska ledare som har en plattform i staden så kommer vara beredda att våga ta de här riskerna, tänka större men också tänka mycket mer pragmatiskt. Därför att om Borås skulle skaffa 50 000 elbilsladdare, Borås skulle bli ett centrum för elbilar, eller hur? Men det skulle vara väldigt lång tid att driva den processen i dagens politiska system. Jag ska lämna över nu till dig och Johan, vi ska prata mer. Jag vet också att ni i publiken får gärna fortsätta ställa frågor under tiden. Kommer ni på något så viftar man handen så tror jag Johan är med och fångar upp er. Det finns också en mikrofon, om det är någon som känner att ni behöver det så har Caroline koll på det. Johan och Per, varsågoda. Tack så mycket.
här det, som jag vill börja inleda med, det känns som att vi sitter här som liksom ett varsin medspel. Nej, men alltså, jag är ju för detta, jag har ju tävlat i modern medspel till och med. Jag har ju mest på fiskar, men fiskar på många. Ja, du går det. Du går till. Nej, nu går det sämre faktiskt. Jag får inte så mycket fisk längre. Jag vet inte vad det är. Det fanns inte på kvar i Borås. Nej, jag får inte fiska. Ja, mycket mörk och bratt. Stockholms innerstad och södra Gotland verkar inte vara någon bra. Nej, väldigt dåligt. Du, med det politiska läget som vi har idag och som vi har liksom matats med. Vi har översköljt, skulle jag säga, det senaste dygnet utav människor som har analyserat och på radio, tv och i alla typer av media, Twitter och så vidare. Så ska jag inte be dig göra det. Men däremot så du har ju stark insikt i den politiska världen. Hur ser du att det här läget går nu? Hur påverkar det en västsvensk region och en stad som Borås? Ska vi sitta helt lugna och vänta att det här blåser över? Så? Jag tror så här, det som ju är stora risken, det är ju att om vi har ett extraval och det är lika stökigt efteråt, att det här med tillit får sig en törn. Det som är helt unikt för Sverige som samhälle och de nordiska länderna, att vi har en väldigt hög tillit till varandra. Vi litar på varandra, vi litar på institutioner, vi litar till och med på Skatteverket. Och tillit är superviktigt, för det är förenklat, det är mycket enklare affärer och man kan lita på varandra. Och bara det faktum att människor flyttar till städer tror jag hotar tilliten. Alltså på landsbygden så är det mycket mer sociala nätverk, man känner varandra, man litar på varandra. Och risken är ju att, så att, säga, att vi tappar lite av den här svenska kärnan. Man litar på politiken, institutioner, man lyssnar på myndigheter och så vidare. Och det tror jag skulle vara negativt ur ett västsvenskt perspektiv. Självklart också är det så att att hamna vid ett konstigt politiskt läge med oklar regering och parlamentarisk situation så kommer skapa en handlingssvag regering. Men det intressanta nu är ju egentligen att alla pratar bara om det politiska spelet. Det intressanta är att det får ju politisk påverkan. Den budget som antogs var inte den budget som alla har pratat om, utan det var så att säga en helt annan budget som nu blir verklighet 1 januari. Och de som bor i som Stockholmsregionen kommer nu säga att nu kommer man liksom fortsätta bygga Förbifart Stockholm och sådär. Så att jag tycker inte att extraval i sig tror jag inte kommer bli så dramatiskt, förutsatt att det därefter blir en tydlig regering. Mm. Ja, vi ska inte bara med det. Jag kan bara också, när du säger ordet tillit, så vi har ju i Göteborg en enorm debatt, den har faktiskt inte präglat på råskurserlov, men liksom kring det här med västsvenska paketet och så vidare. Mm. Och där börjar liksom insändare och debattsidor, så att säga, de bara översvämmas då att man inte litar på Trafikverket. Mm. Det är som Sveriges största myndighet, de bluffar. De siffrorna tar fram inte rätt. Och ändå så levererar Trafikverket, nu var det Norra Länken som öppnade i Stockholm här ett år före tid under budget och så vidare. Men ändå i Göteborg så tycker man, det är inte tillit, det finns inte kring liksom en myndighet. Nej, och jag satt på planen bredvid här i Oskarsson, han är så här valforskare från Göteborg. Vi pratar om det paradoxala att vi har samlat forskning kring demokrati i Göteborg. Ja. Han hade övat dem väldigt paradoxalt det här. Bra. Du lämnar det. Ja. Men det är inga problem, för det är Borås som ska bli centralorten i den här urbana regionen, eller hur? Så vi, ja, det, Göteborg kan bli en sån här service provider. Ja, men det är inte så, för dig som då var borta här sedan 1990 kan säga, men Borås är liksom, det är ett konstant flow här. Mm. Det, liksom, det mesta man gör är liksom stolpe in, även Älvsborg tror jag i vissa fall får stolpe in. Och som sagt, staden får det. Men nu målar du upp vikten av att, liksom, att bygga ännu starkare städer. Och du pratade om att bygga de städerna för kvinnor. Det var liksom att alltså man måste som utgångspunkt att vi ser att det som händer i städerna, att hela samhällena feminiseras. Mm. Men staden är väldigt starkt drivkraft i detta. Ja. Och vad betyder det då? Jo, då får man ju i det också lägga in det faktum att vi befinner oss i en stor period av omställning i arbetslivet. Så tittar man på vad är det för sektorer, jobb och yrken vi ser kommer att ha en ökad efterfrågan i Sverige, så är det mycket mer kognitivt inriktade yrken, mer av design, kreatörer, terapeuter och psykologer, sägs vara en stor växande bransch. Men det är klart att när man tänker på kluster, jag tror också att det finns stora möjligheter med så att säga, den högteknologiska utvecklingen. Jag tycker att hela liksom, tanken kring säkra textilier är väldigt spännande. Interaktioner mellan textilkunnande, erfarenhet och Chalmers och så vidare. Men att man har det i utgångspunkt. Det är svårt att bygga en stad med profil för en arbetsmarknad som tillhör gårdagen. Utan man måste ju hela tiden luta sig och fokusera framåt. Men då ser det med andra ord ganska bra ut.
Jag har inte bott i Borås sedan 1990, men jag kommer ihåg ett tillfälle när jag var på en Älvsborgsmatch. Det var faktiskt Älvsborg-Djurgården. Och då slog det mig vilken enorm förändring det har blivit i Borås när det gäller synen på självkänslan. Jag var enormt positivt överraskad. Och jag tror att, ser man till det Borås har, vi har pratat här om textildelen, jag tror det finns väldigt mycket e-handelslogistik. Men jag tror att man ska också vårda, det finns en stark, upplever jag, kultur av entreprenörskap, handelskunnande. Och den här typen av entreprenörskap och tror jag är extremt viktig i den typen av ekonomi som växer fram. Vi kommer se mycket färre stora företag och mycket mindre små företag. Och vi kommer se, om du har ett litet företag och får en jättestor order, så kommer inte du anställa en massa människor. Men det kommer ske en massa andra småföretag runt dig kommer göra det. Och ambitionen måste ju vara att skapa en miljö där man skapar kluster, vad kallar det, som kan handha detta starkare barnmiljö där man träffas. Ibland brukar jag tänka, som jag blir ibland inbjuden att prata på så kallade mingel och sånt där. Och då är det efter arbetstid, och sen pratar man, och sen ska alla umgås och sådär. Och då brukar jag tänka på att det är där affärerna sker. Det är där nya människor möts. Det är det som är innovation. Medan skattemyndighetens uppfattning är helt motsatta. De menar sig att affärerna görs man 9-5 och det här är någonting som inte avdragsgillt. Det borde jag ha tvärtom. Och vad Borås måste vara, det måste ju vara liksom en kokande kitter för människor att mötas. En annan fascinerande sak med staden och med oss människor, det finns ett gammalt ordspråk som heter så här: lämna inget åt slumpen. Det är nog ett av de sämsta ordspråk att efterleva i den typen av samhälle vi lever i. Man ska i grunden lämna så mycket som man har möjlighet i slumpen. För det är via slumpen som nya affärer, nya tankar, nya innovationer sker. Staden är packad med slump. Så Borås måste liksom täthet packa mycket, mycket slump. Där händer det redan. Här då har vi liksom några framgångsrecept. Kommer vi, om vi lyssnar till dina råd här och så vidare. Du nämnde 600 städer, snedstreck. Du sa städer och sen så regioner. Alltså det som sker är ju att man kan kalla det megastäder. Och i grunden är megastaden stad som är större än 10 miljoner. Så att, men det som händer är att vi har städer, när städer utvecklas till regioner via att de kopplas samman på väldigt liksom, effektiva sätt. En annan sak som jag tror är otroligt viktig är att när i princip alla vi människor bor i städer, då kommer ju allt vara i städer. Vi har ju en perception av världsbild att det finns något i stad och att bo på landsbygden. När alla bor i stan, vi vill ha allt. Vi vill ha extra allt, vi vill ha landsbygdens värderingar. Staden måste kunna erbjuda allting. Och det var någon som sa, så här, någon forskare, att vill man verkligen hitta lantliga värderingar, då ska man åka till storstad. Södermalm i Stockholm, där vet du exakt var korven kommer ifrån. Och där det finns ingenting så genuint som det liv man vill leva i städer. Så vi älskar landsbygden, men vi vill bo i stan. Så att, men då tolkar jag som att det du pratar om stad som växer till en region, det är liksom det man kan definiera som arbetsmarknader. På något sätt att liksom alltså det är ett ovanifrån perspektiv. Det handlar ju om, det är ju utifrån ett medborgarperspektiv. Jag är ibland i konflikt, jag bor i Nacka som jag anser är en del av Stockholm. Jag brukar säga så här när jag pratar om det här, så att det är härligt med Nacka, vi är på väg att bli en stadsdel i Stockholm. Då säger jag nej, vi är en stad. Så det som händer i den här regionaliseringen sker är att det är väldigt många som vill vara egna städer. Och jag tror att om man tror att jordklotet utvecklas i de här 600 städerna, så tror jag att vill man ha tillväxt så ska man koppla samman sig med andra städer. Och när jag är på Gotland brukar jag säga att det är en ständig krig, att vi är 57 000 och vi vill alltid bli 60 000, men vi blir aldrig 60 000. Jag tänker så här, vi är en halvtimmes resa från en region som växer snabbare än Kinas ekonomi. Så det sitter väldigt mycket här. Du, apropå den här arbetsmarknaden, vi pratade om SGO kommunen. Jag läste att det fanns, 1970 så fanns det 290, mellan 290 och 300 arbetsmarknader i Sverige. Mm. Det vill säga att människor kunde bo och jobba på ett och samma, eller på två olika ställen. Och det har krympt i och med att vi har fått bättre kommunikationer till att idag har ungefär 75 arbetsmarknader i Sverige. Och det kanske om några år med ännu bättre kommunikationer så kommer det krympa ytterligare till kanske 20-30 arbetsmarknader. Och det är väl det som också då skapar de här stora regionerna. Och då är min fråga, kommer Västsverige, Göteborg, Snedstedt, Borås vara en från de här 600? Om inte, vad gör vi för att bli det? Alltså jag skulle nog vilja
säga att förutsättningarna är väldigt goda. Jag tror att det som gör märkligt om man tar med Sverige som nation är att vi är så extremt liten befolkning. Men vi presterar så extremt bra i både hårda fakta som sysselsättning, tillväxt, produktivitet och inte minst mjuka variabler. Vi toppar alla listor på livskvalitet, förutsättningar för män och kvinnor, barn, lycka, tror jag vi är på fjärde plats nu och så vidare. Jag är helt övertygad om att förutsättningarna att locka människor att bo här och verka här är väldigt, väldigt goda. Titta på det momentum som Berlin har nu. Det är ett momentum som vi ska ha här. Ja, men det låter härligt att få det. Så jag skulle säga att idag är vi inte där vi är en av de givna kandidaterna. Men det ligger absolut i det möjliga sträckhållet. Mm. Jag gillade din tes där om att testa idéer. Mm. Du nämnde också lite slumpen här nu också. Mm. Vad ska vi tänka på mer? Så att säga? Vad kan vi göra från näringslivets sida? Vad kan politiken göra? Vad kan akademin göra? För att föda fler vågade idéer utav att testa nytt. Hur kan vi hjälpas åt att det blir ett verklighet? För en sak att säga det, men en annan sak att göra det. Ja, dels tycker jag att jag vet att stadsarkitekten sitter här. Och jag tror att en väldigt central del är att tillåta mer rätt mycket olikhet i byggandet, tror jag är väldigt viktig del. Att tänka sig att ha en mix av olika typer av byggande. Gärna det som är lite extremt, tror jag är viktigt för en stad att också tillåta, inte bara, men också tillåta. Jag tror det är nyckeln för politiken att ibland bli lite tillåtande. En stad som man nämnde som många pratar om är Berlin. Jag var där för ett tag sedan så var jag på ett galleri som bestämde sig på kvällen för att nej, men nu ska vi bli nattklubb ikväll. Och vad gjorde de då? De köpte in lite flaskor och serverade och sen när de stängde fick alla pappmuggar så tog de med sig dem och hade dricka ute på gatan. Sen gjorde de tankeexperimentet och pratade med dem så här, om man skulle göra det exempelvis i Borås eller Stockholm eller Göteborg, är det ens tekniskt möjligt? Antagligen skulle det ta ett par år att få tillstånden. Och jag säger inte att vi ska vara där därför att vi har någonting annat. Vi har en förutsägbarhet, struktur och organisation är bra, men jag tror att vi måste bli lite mer tillåtande. Och vi måste också kunna fatta beslut, för att risken med städer ibland är att alla måste vara överens om exempelvis byggnationer, projekteringar och sånt där. Och då leder det till att det inte händer så mycket. Jag tror också att vi måste förändra skattesystemet. Jag tror att på sikt behöver vi mycket mer skatta utifrån där människor är. Alltså när människor rör sig mer så måste vi också fundera på hur människor skattar, och det måste finnas incitament att locka människor. Jag vet inte om man ibland är på så här amerikanska hotell så betalar man räkningen och då ser man att man betalar så här convention tax, city tax, massa olika skatter. Och jag tror att det är ganska bra tänkande därför att då får man rätt incitament. Så att jag tror att politiken måste också vara mycket mer nytänkande. Jag tror också att vi skulle överväga att ha direktvalda borgmästare. Det tror jag går väldigt bra att välja bara den som ska leda staden. Kan också oberoende personer som inte kommer från politiken ställa upp. Du menar personer? Alltså. Ja, absolut. Vad betalar du skatt på Gotland eller Stockholm? Stockholm, Nacka. Är det bättre det? Jag bor i Nacka. Ja, okay. Men det var en stor fin artikel i Gotlands Allande Stockholm att jag var för vad de kallar för en turistskatt. Så att, det här med orden är viktigt ibland. Men jag tror att det är väldigt viktigt för när människor rör sig mer, när allt mer handlar om det här attraction game-tänket. Då måste ju också städer, många måste gynnas av att man lockar människor. Och vi har ett väldigt stelbent egentligen skattesystem där man är skriven en viss dag, ett visst år, det skattar man och så vidare. Det intressanta med det, nu är min avslutande fråga ska jag säga också, men med det här med er bok och att ni som fokuserar på städer, det är också min högsta amatörmänska spaning, det är ju att, liksom att stad och stadsutveckling har blivit väldigt hett de senaste åren. Har ni sneglat på mycket? Det borde finnas hur mycket forskning som helst ute i världen. Eller är ni liksom de första som börjar lansera den här typen av teorier? Nej, men det finns ganska mycket forskning. Det finns däremot väldigt lite data. Nästan all data är från nationer. Och det börjar först nu. Det finns en kille som heter Richard Florida. Som man brukar säga är ledande på detta. Han har lanserat de tre T:na som teori. Alltså man måste locka talang, teknologi och sen så måste man vara tolerant. Det är liksom framgångsfaktorn för staden, och det finns en del koppling till Jönköpings högskolan också som är väldigt bra.
menar, det som sker i världen, vi är ju ett väldigt urbaniserat land. Sverige, hela Västeuropa är urbaniserat. Det är ju Asien och Afrika det sker. Mycket mer styrt ovanifrån. Som en sån här rolig randinformation så hör jag en indisk urbaniseringsforskare. Hans tes var så här, det här är väldigt bra för miljön. Därför att på landsbygden så åker man bil, i städer så åker vi hiss. Så han hade undersökt hur hissbranschen såg ut i världen. Och då hade han sett att ja, det är en enorm tillväxt i hissbranschen. Från 300 000 installationer till 900 000 installationer. Men det intressanta var, av de här 900 000 installationerna så är 300 000 bara i Kina. Det är en enorm urbanisering i Kina som sker ovanifrån. Nu kommer Sandra. Ja, nu kommer jag som kitten i lådan. Tack Per och Johan. Ja, vi gör det. Tack. Jag tror med mig det här att vi ska våga mer, tillåta mer och ta upp svängarna mer. Och det tror jag vi kommer prata lite om det efter pausen också, komma in på det. Och Per, du kommer ju finnas kvar här och det som du sa, man kan ju hugga dig ut i pausen om man vill prata lite mer. Men först, innan vi går på paus så har jag fått höra att vi har en liten utlottning här. Det ska nämligen så att du har signerat några ex av din bok, eller er bok kan jag säga, Urban Express. Så att ni ska känna under era stolar och det ska finnas en liten lapp hos några lyckliga personer. Och ni som har fått en lapp under er stol kan väl visa lite med den och sen kan ni söka upp min kollega Caroline där. Det är alla som tror att det ska finnas. Där var det en. Har vi två till? Där var det en. Och den sista? Där var det en. Bra, då vet ni vilken är. Nu är det dags för kaffe och då vill vi skicka med en liten uppmaning. Och Johan, vad är det du brukar säga? Ja, jag var ju ute här nu inledningsvis innan vi träffades så minglade vi svenskar. Eller vi boråsare i västsvenska. Och hur går det till då? Jo, jag gick ut och tittade. Där stod det två personer vid ett ställe. Det var samma företagsnamn på lappen. Och sen vid ett annat ställe, där stod det tre personer. Samma företagsnamn. Då var det med slump också. Just det. Så nu är det, och alla ni som har varit med handelskammaren och hängt oss tidigare, ni vet att det finns en regel som gäller när vi har kaffepaus. Nu går man fram till personer man inte känner. Det är helt okej. Ni behöver inte känna er dumma. Och så går ni fram och så pratar ni en stund. Ni kanske byter.